Hej och välkomna till Sundhult. Solen lyser i ansiktet och på solcellerna där uppe också. Så vi passar på att ladda Sveriges skitigaste Tesla med lite solel. Nu när elpriset dessutom är högt så passar vi på nu. Det är perfekt. Men det var inte det jag tänkte vi skulle prata om idag, utan det har kommit ett paket som jag tänkte vi skulle köra en unboxing på. Detta är alltså LED-lysrör eller LED-armaturer som dessutom kan styras med en likspänning mellan 0 och 10 volt för att dimra. Det här lysröret är också flimmerfritt, vilket gör att vi kan använda det i stall hos höns där belysningen måste vara flimmerfri. Man har en kabel med fas nolla och jord och så då en likspänning 0-10 volt som man kan dimra det med, så att vi kan simulera en soluppgång och en solnedgång, så simulera dagsljuset, och så kan man koppla vidare till nästa lysrör där då. Rören är ordentligt IP-klassade, så det gäller att använda rätt kabel och så i kabelgenomföringen. Och sen så skruvar man upp den här i taket som då man spänner fast röret mot. Det går, det finns också så man kan hänga upp dem i vajer, men vi valde de här nu som vi bara spänner upp dem mot taket. 54 000 timmar kan det brinna. Det är inte helt lätt att hitta just de här som är flimmerfria. För det är ju så att lysdioderna körs på likspänning. Så när man kör vår växelspänning med 50 Hz så finns det många som halvvågslikriktar och så, som gör att det blinkar väldigt snabbt. Så snabbt så att våra ögon, människans ögon, inte kan uppfatta det. Men djuren kan uppfatta det. Så det gäller att man väljer rätt LED-belysning om du ska ha det i ett stall. Just det här lysröret som vi har valt att använda här, det är ett 40 watts som då är matas med 240 volt. 1,20 långt är själva röret. Det är 75 cm i diameter och det ska gå och liksom tvätta av och så, så att det är lämpligt att ha i just stallar eller livsmedelsanläggningar och sånt där man lätt ska kunna rengöra. 4000 Kelvin är färger på ljuset, så det är ganska mot det blåa hållet så att säga. Vi har 150 lumen per watt i röret och den sprider ljuset ut 120 grader. Så det jag tänkte jag skulle prova och koppla in och se om vi kan få ljus i det och fundera på hur vi kan ha det i vårt stall och i den verkstadsdelen som vi ska göra i ordning. Så jag har köpt ett par stycken här bara som vi ska köra ett litet test med. Testar vi. Reagerar jag på en sak direkt här, att det går ju faktiskt att placera det här röret eftersom det är alldeles runt.
så går det ju bra att vinkla det lite så att man får spridningen lite olika beroende på om det sitter på vägg eller om det sitter på ett sådant sätt så att man vill sprida ljuset. Sådär. Tittar jag på andra sidan också för säkerhets skull. Tidigare har suttit grislampor i de här uttagen, värmelampor för smågrisar. Men nu så var det ljus för det här. Jag får komma med en utvärdering senare när det har mörknat ut och jag kan se hur ljuset sprider sig. Och räkna lite på hur många man kan börja. Det finns mallar när man ska köpa de här lysrören då på hur många man behöver per kvadratmeter beroende på höjd och så, men jag vill se det i praktiskt och testa det i praktiska förhållanden. Så här inne där vi ska göra träverkstad vill jag se hur det fungerar. Men framförallt så ska vi ta och sätta såna här i vårt häststall och vår sjukbox för hönorna som vi har. Så det är liksom steg ett att testa dem där. Men jag gillar den här runda formen och att man då kan vinkla dem lite. Man skulle liksom kunna vrida runt för att få lite mer ljus ut. För ni sitter där nu, där det ska vara en port, om ni kommer ihåg. Då ska vi se om det blir något ljus. Nu är det mörkt ute, så nu kan vi testa det. Se om det blir något ljus här inne. Ja, men nog blir det ljust alltid. Sen är det ju frågan om det blir så ljust som hur mycket ljus det sprider så. Jag tycker nog att ljuset är ganska behagligt i alla fall. I färgtemperatur, så. Blir jag väldigt skuggig när jag står precis under lampan. Ja, det funkar ju. Jag sitter där i taket. Kan undra hur många sådana här vi behöver här inne om vi skulle täcka upp hela området. Jag vet inte riktigt. Men tanken är ju att den här delen som är här, att det ska bli träverkstad. Och vi har ju gjort en video om hur vi har tänkt att sätta in den här porten här. På den här väggen. Och den filmen kan du se här nu då om du vill det. Men det här är i alla fall ett första test. Får väl försöka testa och dimra det här sedan också med den där 10 voltsignalen också. Men det får bli en senare fråga. Men till nästa film så säger jag hej hej från Sundhult.